Shalom kära vänner och förbedjare i Sverige. Den här inspelningen den är gjord tisdagen den 2 december. Och om några timmar så kommer Sverigedemokraterna att ge besked om hur de tänker rösta i morgondagens omröstning i riksdagen angående budgeten för Sverige. Det är ju så att under den här hösten så har vi bett att Gud ska avsätta regeringen Stefan Löfven och ge oss en regering som kommer att välsigna Israel istället för att förbanna Israel. Sverige har nu blivit känt över världen som det första landet i EU att erkänna staten Palestina som ju inte ens finns. Och det här är en olycka för vårt land. Och orsaken till att vi ger ut den här extra rapporten nu det är för att uppmuntra var och en av er att be för de närmaste dagarna speciellt. De kommer att vara avgörande för Sveriges öde under de närmaste åren. Det finns några bibelord som har uppmuntrat oss under den här tiden som vi har bett för Sverige. Och det kan hända att Gud kommer att ge oss en besökelsetid igen, en tid av nåd över vårt land. Och orsaken till att jag har tro för det är bland annat det jag ska dela med mig i den här videon. Det står om Sebulons och Naftalis stammar i Deboras lovsång efter segern över Sisera. Så står det i Domarbokens 5:e kapitel och 18:e vers. Men Sebulon var ett folk som föraktade döden. Naftali likaså på stridsfältets höjder. Och det här var en lovsång därför att de var med om att ge Debora och Barak en sån fantastisk seger över Sisera. Nästa avsnitt som jag vill läsa om Sebulon och Naftali det är ifrån Matteus kapitel 4. Det står, vi ska läsa ifrån vers 12. När Jesus fick höra att Johannes hade blivit fängslad drog han sig undan till Galileen. Han lämnade Nasaret och bosatte sig i Kapernaum som ligger vid sjön på Sebulons och Naftalis område. För att det skulle uppfyllas som var sagt genom profeten Jesaja. Sebulons och Naftalis land, sjövägen, landet på andra sidan Jordan, hedningarnas Galileen. Det folk som sitter i mörker ska se ett stort ljus. Och för dem som bor i dödens land och skugga ska ett ljus gå upp. Så hur har det här uppmuntrat mig när det gäller att be för Sverige? Jo, den här insatsen som Sebulon och Naftali gjorde där de prisgav sina liv för Gud på stridsfältets höjder. Det gjorde att det, flera hundra år senare, ja faktiskt över 1000 år senare, så fick Sebulon och Naftali en speciell belöning i form utav att det var just på deras område som Messias kom första gången för att framförallt förkunna evangeliet. Och vi vet att Sverige har varit ett land som har skickat ut missionärer över hela världen. Vi har haft kämpar i Guds armé som verkligen har prisgivit sina liv på stridsfältens höjder. De har gett sina liv i Afrikas djungler, i Kinas inland, i Indiens bortglömda områden, i Sydamerika och så vidare. Och det kan hända att Gud kan se till dessa martyrer som har utgjutit sitt blod för evangeliet och ge Sverige en välsignelse just nu när vårt land sitter i mörker och dödsskugga. Och det är det här som jag önskar uppmuntra dig om som ser den här videon att bedja om. Att låt bönens ande komma över ditt liv. Låt det bli gråt och tårar över vad som har hänt med Sverige. Det land som har korset i sin flagga och som Gud har kallat till att föra det budskapet ner över Europas avkristnade nationer. Det är inte för sent, ännu är det frälsningens dag. Och för det andra, det som har uppmuntrat oss också när vi har bett, det är att det var just under de mörkaste tiderna i Israel
som Gud sände profeterna. Det var när avfallet hade blivit så stort bland prästerna i tabernaklet i Silo under prästen Elis tid, som Gud svarade på Hannas böner och reste upp profeten Samuel, som ju fick bli början till en helt ny epok i Israels historia. Det var han som fick smörja David till att bli kung och till att upprätta riket ifrån Jerusalem genom kung David. Likadant var det på Elias tid. Det var när kung Ahab, som var den mest orättfärdige underkungen som har suttit på Israels tron fram till den stunden. Det var just då, i det mörka läget, som Gud sände Elia och som bad till dess att folket omvände sig till Gud. Likadant så vet vi att det var en mycket, mycket mörk tid när Johannes döparen uppträdde och fick vara med om att bana vägen för Messias att komma första gången. Så det här uppmuntrar oss till att tro att just i denna mörka tid så kan Gud sända en besökelsetid till Sverige igen. För Gud är detta inte omöjligt, och Satan, han är redan besegrad. Problemet är du och jag som behöver omvända oss till Gud och ge våra liv helt och fullt åt Gud som heloffer på hans altare, så att Gud kan höra våra böner. Vi behöver omvända oss från vår synd till rättfärdighet och helighet, så att Gud kan komma med väckelse över Sverige igen och använda det på det sättet som han har tänkt, till välsignelse för Israel och för att evangeliet ska gå ut igen ifrån Sverige ner över Europas avkristnade nationer. Så just nu så står Sverige i vågskålen. Vi vet inte vad som kommer att hända, men vi beder om att regeringen Stefan Löfven, den ska bort, eftersom de har erkänt staten Palestina. Och vi ber om att alliansen ska kunna samarbeta på något sätt med Sverigedemokraterna för att ge Sverige en regering som folket har valt, faktiskt enligt det val som hölls i höstas, då de har en majoritet tillsammans i riksdagen. Så låt oss ropa till himmelens Gud och bedja fortfarande om nåd över vårt land, att vi kommer att få en regering som välsignar Israel och därmed kan välsigna vårt land med frälsning och väckelse. Gud välsigna dig. Shalom ifrån Israel.